Den 9 maj 2050 fyller Beata 40 år. Det är henne det handlar om. Extremväder, skogsbränder, torka och översvämningar. Det kan bli det normala när hon är vuxen. Klimatkrisen är inte något som händer någon annanstans. Den 25 maj 2018 togs det här doppet. Men jag kan inte sluta tänka på att vi allt oftare badar tillsammans med små partiklar av plast. Rena sjöar och levande hav är inte självklart. Om inte vi kämpar för naturen är snart ingenting självklart. Den 8 februari 2017 var det för första gången plusgrader i Arktis medan det var minusgrader i Europa. De smältande isarna gör att djuren inte kan hitta mat. De sitter helt enkelt fast och svälter. Klimatkrisen är inte något som händer sen.